Okej, då är det vår kunskapsrond, klassikern, klart man hänger med. Och i somras bestämde jag mig för att för första gången åka på husvagnssemester med familjen till Böda camping. Och på tal om obeskrivligt mänskligt lidande, ska vi säga blott, kan om krig och fred. När blev Gotland svenskt? Under Stockholmsveckan. Du får nästan ett halvt rätt på den faktiskt. Vid freden i Brömsebro 1645. Varför fick Sverige Skåne av Danmark? Ja, det är en jäkligt bra fråga. Mobbing idag, tycker jag. Det blev ett resultat av freden i Roskilde. Vilka deltog i sexdagarskriget? Alla utan onsdag. Ja, det var Israel, Egypten, Jordanien och Syrien. 1908 krigade Japan och Ryssland om vad då? Det vet jag. Vem som skulle vinna. Om hamnstaden Port Arthur. Hur slutade andra världskriget? Det får du inte säga. Jag har inte läst klart om första än. Du är inte klar med första? Nej, okej. Okay. Det var Japans kapitulation efter bomben över Hiroshima. 1-1. Fotbollslandslaget riskerar ju inleda EM-kvalet utan Zlatan den 8 september. Därför ska vi se vad rött kan om just naturkatastrofen. Vad fick ett fasansfullt utbrott efter att ha varit lugn i 300 år? Sivert Öholm. Vulkanen Krakatau, ja. I Indonesien. Vad bör man akta sig för när man är på skidsemester? Pistnisse. Läskigt. Nej, laviner. Vad säger du om jag säger Tyresta nationalpark 1999? Ja, du har inga bevis. En stor skuffan. Vad ödelades Vesuvio år 79 före Kristus? Mitt BMI. Och staden Pompeji. Ja. Vilka skräckinjagande bästa dog ut för 65 miljoner år sedan? Kiki, Bettan och Lotta. Nej, ja, halvt rätt. Dinosaurier. Ett rätt också, Jens Schäck.